hade en Saber. Norrmännen hade ju nämligen sådana. Det kan man väl säga nu, för det är väl preskriberat för länge sedan. Men det hände nog både då och då att speciellt killarna uppe i Östersund och Frösön där uppe, att de kom lite i kontakt med norrmännen. Det sägs har förekommit en del fingerade luftstrider där uppe mellan i fjälltrakterna mellan Sverige och Norge, mellan J29 Tunnan och F86 Saber. Och det sägs också att det alltid var J29 Tunnan som vann de striderna. Första versionerna, alltså, så sitter de här maskinerna, och det är också förklarat den bulliga formen. De har ett skovelhjul som roterar in och där och trycker luft igenom. Medan då de nyare maskinerna som Lansen har ett mycket mer komplicerad turbin med lösa skovlar som sitter och skramlar runt där. Så att det här är alltså mycket mer enklare motorer man kan man säga. Den första generationens jetmotorer.
eldsflamma i baken, så det där lär väl vara J29F då, kanske med efterbrekammare den där. Den starkaste versionen alltså av byggande tunnel. Nej då.